Helsingborg leder med 1-0 i paus i UEFA-cupmatchen hemma mot Ipswich Town. Och tränaren i Helsingborg, Nanne Bergstrand, vad är din bild av de första 45 minuterna? Ja, vi har skapat mycket chanser i första halvlek. Hamnar i vissa läger lite för bråttom och slår det avgörande passet. Men det inbjuder i och med att de trycker på oss och vinner vi boll, och det är lätt att man vill sätta Alvaro i djupled. Men vi måste pulsera det spel lite mer så vi kan hålla bollen i laget och andas lite grann. Men vi skapar mycket chanser. Jag tycker ändå att det är ni som verkar mest bekväma i den här situationen. Ipswich verkar lite stressade. Är det Champions League-rutinen från förra året som ger effekt? Ja, klart att vi har ju erfarenhet av den här typen av matcher. Men samtidigt så är det gäller att vara taktiskt disciplinerade. Hela tiden vara koncentrerade i sitt försvarsspel som man inte bjuder till. För blir det 1-1 så är det ju de som är vidare. Men disciplinerat spel i andra halvlek, lite mer våga hålla bollen inom laget, och sen så kommer målchanserna. Tack Danne. Tack. Från här i Bergstrand på inneplan till herrarna Englund och Finell uppe på läktaren. Där ska det bjudas på höjdpunkter från den första halvleken. Välkomna tillbaka till Olympia där vi alltså väntar. Välkommen tillbaka då till Varbergs idrottshall som har tömts på publik, men alltjämt så finns glada Varbergs spelare kvar. Men lagkapten Andreas Wahman, det var med blotta förskräckelsen ni kom undan idag. Ja, det stämmer. Vi drar på oss en onödig 5-minutersutvisning, och vi pratade innan om att vi får inte bjuda på utvisningar mot ett lag som Balrog, och det var ju faktiskt riktigt nära att vi tappade en poäng här. Ja, 4-0-läge alltså. Vad händer i det läget? Smyger det sig in någon slags panik när de får både 1 och 2 reduceringsmål? Ja, det är klart. Jag tycker vi kommer lite för långt bak i vår box, och Konen får så styra och lägga ut på kanterna som han är bra på då. Och då är det svårt att försvara sig. Mm. Du fick själv göra 3-0-målet, och redan där var både Tony och övriga inne på att ja, nu var det nog avgjort. Ja, om man ser till matchen i helhet så spelar vi otroligt bra bakåt. Den är åker på utvisningar som vi släpper in mål då. Men det trodde vi också att matchen var avgjord, men det visade sig att det var värre än så. Vad känns bäst med den här segern? Ja, jag tror ju att Balrog är ett av lagen som kommer slåss i april då om SM-guldet. Så att det är jätteviktigt att vi kan vinna mot dem, och det här är viktigt för vi har flera unga killar i laget, deras självförtroende. Rent spelmässigt för laget, om vi ser okej till de första 55 minuterna, så såg det väldigt stabilt ut. Ja, det tycker jag. Vi försöker dra upp tempot. Balder vill gärna dra ner tempot istället, och när vi har fart under fötterna då är vi svårstoppade, särskilt i den här hallen här hemma. Mm. En något trist avslutning blev det på det hela. Du fick en klubba i närheten av ansiktet. Ja. Hur gick det? Nej, det är ingen fara. Det är sånt man får ta när man har vunnit. Okej, jag tackar så mycket. Tack så då. Ja, seger alltså, om en knapp sådan. Men de kom igång på slutet i alla fall, Balrog. Ja, de blir inbjudna fullständigt av Micke Holmer onödig utvisning. Jag är fortfarande upprörd efter matchavslutet. Jag har suttit och gnällt på Holmers dra på sina utvisningar. Men jag blir förbannad när man ser då nummer 42 i Balrog, Fredrik Göte, drar på sig en sån utvisning och slår upp klubban i ansiktet på en spelare efter. Det är bara bort, det är bara åtgärder. Sånt där ska bort från idrottsarenan. Mm, det var alltså så att det blev matchstraff efter den här förseelsen som tog ganska illa. Nu verkar Andreas må ganska bra trots allt, men som sagt, inget vi vill se på innebandyplanen. Nej, blygsam inför kamerorna tycker jag. Sånt man får ta i en sån här match, absolut. Den ska aldrig få ta det där. Det är så jävla dåligt så jag blir förbannad. Annars kvaliteten på den här seriefinalen? Ja, jag tycker det kändes inte som en seriefinal. Två första perioderna, första Varberg helt överlägsna. Spelar ut Balrog efter alla konstens regler, och sen i andra fortfarande spelar vi tag bättre, men avsluten får Balrog till fler. Och sen kommer utvisningen, och fram till 4-0 så är det ingen snack. Skapas inte så mycket heller från Balrogs sida, men så tog det under matchen också att 5-4 är Balrog otroligt starka, och det visar de ju här på slutet också. Mm, det stod i alla fall 4-0, men så här såg det ut när det blev dramatiken där in på mållinjen.
I den första perioden så gjorde Mikael Holmér 1-0 efter 6:42. Det var Holmérs 13:e mål i årets elitserie. 6:42 alltså Mikael Holmér. Sen så fick Varberg chansen att spela i numerärt överläge omedelbart i den andra perioden. Magnus Svensson klipper till och gör 2-0 efter bara...